Hej du studerande eller professionell inom social- och hälsovårdsbranschen och småbarnspedagogiken. Det är definitivt värt att bli medlem i TEHU direkt. TEHU är ett fackförbund som bevakar social-, hälsovårds- och utbildningsbranschens yrkesutbildades intressen. För studerande är det gratis att bli medlem och du får alla förmåner direkt, till exempel försäkringar, och du blir en del av gemenskapen. Att bli medlem via din mobil eller på nätet är väldigt enkelt. Gå till tehu.fi genom Lity och klicka på Bli medlem-fönstret. Fyll i de nödvändiga uppgifterna. Det är viktigt att se till att ditt personnummer stämmer. Efter att ha skickat in formuläret kommer du att få en bekräftelse via sms och ditt medlemskap träder i kraft omedelbart. Behändigt! Tillsammans har vi kraften att göra förändringar. TEHU är en förändringskraft och främjar ett bättre arbetsliv. Vi känner till vår bransch, vi river modigt fram våra intressen och vi finns nära dig. TEHU.fi